Ja, men tjena. Idag har jag tagit mig till Östersund där vi hittar några av veckans vinnare. Och lite senare idag tänkte jag att vi skulle ställa till med lite fest på torget. Men först ska jag överraska några vinnare. Tjena Roger. Jag söker Marita. Du tillsammans med alla dina grannar som har lott och bor i det vinnande postumet är med och delar på 1 miljon. Jag var på väg och skulle gå ut och gå med hund. Åh, herregud. Drygt 126 000 kronor. Francine, du rullar hem med 63 191. Men jag skulle vilja räcka över för 17 500. För ni bor i det vinnande postrummet. Oh, tackar. Jag tänkte ställa till med lite fest nere på torget. Kan du tänka dig att komma dit? Ja, för fan, jag kommer. Självklart. Ja, visst. Ja, trevligt. Det gör jag nu. Ja, men du, då ses vi snart igen. Det gör jag gärna. Ja, bra. Toppen. Okej, Östersund, ska vi köra? Ja! 63 191 kronor. 63 191. Och där står också 63. Nästan 190 000. Ja, det var värt en puss. Då så, gott folk, nu skulle jag vilja ha upp på scenen Marita Bergman. Var var det någonstans du ville åka? Ja, dominikanska kanske. Men du, dominikanska, då man flyger dit. Ja. Ja, man åker inte bil. Nej. Nej, inte ens om man har vunnit en ny bil. En ny Volvo V90 D3 värd 383 100 spänn. För det har du nämligen gjort. Det är svårt att sätta ord på sådana här saker. Det går inte att förklara. Det tar kanske någon dag innan man har tagit in det här. Vad man har varit med om. Sådär, ja, hörni. Roligare än sådär. Ja, det blir det faktiskt inte. För er. För att här i Östersund, här fortsätter nämligen festen. Över till dig i studion, Rickard. Och med det sagt så skulle jag vilja kalla upp nästa vinnare.